Var det trötta simtag här på slutet? Var det trötta eller pigga simtag på slutet? Nej då, men alltså, jag har ju nog kört och fiskat runt istället. Ja. Det funkar väl alldeles utmärkt. Snyggt. Välkomna. Tack. Har det gått bra då? Vi körde kärsan. Typ. Det var lite läskigt och vi vände. Över sundet där. Efter... Vi körde mot den här sista sexan. Ja. Och sen skulle vi springa tillbaka, så skulle vi ta den som var mitt över liksom. Ja. Det var kom så mycket båtar så jag bara vände. Ja, men det är ju rätt. Ja, nej, men man ska inte chansa att göra några dumheter. Det ska ju kännas tryggt. Ja. Liksom. Så följer jag så att jag tror mitt finger är lite rådvild. Ja, det ser jättesvulligt ut. Det ser ju tons ut. Men innan vi tittar på tån och sådär, hade ni kul? Jättekul, det var perfekt. Ja, sen simmar vi lite också, mer så efter Kärsjön. Ja. När vi inte liksom samöver. Ja. Så vi är ju supernöjda. Ja, det var kul. Kul att ni kom, tack.